God morgon, god morgon. Välkomna till Malmö stads seminarium om Öresundsmetron. Då ska vi se om vi kan få herrarna borta vid bardisken också att tystna lite. Då ska vi se så här så vi får. Vi ska prata om tunnelbana mellan Malmö och Köpenhamn. Det är ett av två tankar om att skapa nästa fasta förbindelse mellan Danmark och Sverige. Den ena är HH-förbindelsen, Öresundsmetron. Och det är något man är överens om i Greater Copenhagen and Skåne Committee. Det har gjort en trafikcharter och det är samarbetet mellan tre regioner och 79 kommuner. Och det har ett nationellt intresse. Men vi ska börja med att titta på en film som visar på vad innebär Öresundsmetron. Tid är något vi värnar om. Tid är produktivitet och livskvalitet. Tid har stor betydelse för vår uppfattning om avstånd. Avståndet mellan oss. En meter mellan Danmark och Sverige kan göra resan över Öresund kortare och snabbare. Köpenhamn-Malmö på 20 minuter och avgångar med 1,5 minuts mellanrum. En Öresundsmetro löser flaskhalsproblematiken vid Öresundsbron då framtidens Fehmarn Bält-tunnel skapar trängsel med fler höghastighetståg, godståg och regionaltåg. Därför måste vi tänka neråt för att komma framåt. Den kortare restiden tvärs över Öresund skapar en större och mer sammanhängande arbetsmarknad. En Öresundsmetro kommer att nästan fördubbla antalet invånare från 1,3 miljoner till 2,3 miljoner som kan komma till arbetet tvärs över Öresund på under en timme. Det handlar om kopplingen mellan människor, om att göra Greater Copenhagen-regionen attraktiv för högt kvalificerad arbetskraft och för internationella investeringar. Tillsammans med Öresundsbron kopplar Öresundsmetron bättre ihop Greater Copenhagen, Sverige och Danmark med resten av världen. Öresundsmetron är en hållbar lösning på framtidens trafikutmaningar, såväl lokalt som regionalt och internationellt. Öresundsmetro, framtidens gemensamma förbindelse. Då hälsar jag Maria Bryn välkommen på scenen. Så. Och Maria, ska vi se om det hörs här? Ja, det hörs bra. Du är projektledare för Öresundsmetro. Ja. Och det ger helt nya möjligheter. Och det ska du berätta lite om vad det innebär och tankarna. Ni är inne i fjärde utredningsomgången. Ja. Yeah. Så ni har hunnit tänka igenom och titta noggrant på projektet. Mm, det stämmer. Tack så mycket. Vi har ju tittat på det här i Malmö stad och tillsammans med Köpenhamns kommun sedan ett par år tillbaka. Och sett på möjligheter och förutsättningar vad en etablering av en Öresundsmetro kan göra. Och det här har vi gjort mot bakgrund av dels att vi befinner oss i en växande region. Cirka 4 miljoner människor i Öresundsregionen idag. Och vi har Köpenhamn och Malmö som drivande i den här utvecklingen med hög befolkningstillväxt. Och blickar vi framåt mot 2028-2029 då den här tunneln mellan Tyskland och Danmark, Fehmarn Bält-förbindelsen, förväntas att öppnas, kommer vi också se en ny tillgänglighet och nya transportmönster i den stora regionen. Vi ser också EUs direktiv om att högt prioritera godståg på järnväg i det europeiska transportnätverket som vi behöver ta hänsyn till. Vi ser en växande fjärrtågstrafik framöver. Köpenhamn och Hamburg blir allt mer viktiga resmål. Pålitliga tidtabeller för pendlare och resenärer kräver ju att man inte utnyttjar kapaciteten på spåren till bristningsgränsen. Så vad är då Öresundsmetron? Jo, men Johan har nämnt att det är en tunnelbana mellan centrala Malmö och centrala Köpenhamn. Ni ser den röda sträckade linjen här i det framtida spårburna kollektivtrafiknätet. Det tar cirka 20 minuter mellan centralstationerna med 5 stationer på vägen. Den är snabb och den har täta avgångar. Uppemot varannan minut kan tågen rulla.
Och det här innebär nästan en halverad restid mellan de centrala delarna i städerna. Om man jämför med dagens Öresundståg som går via bron. Och Öresundsmetron kopplar ju in på Köpenhamns metrosystem. De har idag två linjer och om ett år så öppnas en ny cityring i Köpenhamn och man tittar också på fortsatt utbyggnad av sitt tunnelbanesystem. Och kortfattat kan man säga att Öresundsmetron har två viktiga funktioner. Den bidrar till att utveckla regionen genom en markant förbättrad tillgänglighet till men också inom regionen samtidigt som den avlastar Öresundsbron genom att många av de här lokala regionala pendlingsresorna kan ske genom Öresundsmetron. Öresundsmetron kan lösa framtida flaskhalsproblematik. På sikt så ser vi att det kommer behövas mer kapacitet över sundet för att möta den långsiktiga trafikutvecklingen och våra ambitioner om mer miljövänliga transportsätt. Och utredningar visar att gods- och passagerartransporter kommer att öka när bland annat tunneln mellan Danmark och Tyskland öppnar framåt 2030-talet. Och mer plats behövs på bron på lång sikt för godstågen. Så att genom den här avlastande funktionen så kan då mer godståg, fjärrtåg, kanske höghastighetståg från Stockholm får plats på Öresundsbron. Så kombinationen bron och metron ser vi som ett långsiktigt, mer robust och pålitligt transportsystem som binder Skandinavien med Europa bättre samman. Öresundsmetron är ju också en attraktiv resmöjlighet för pendlare och resenärer genom den här höga turtätheten och snabba transporter. Det behöver inte samsas med andra tåg på spåren. Och den kortare restiden ser vi möjligheter till att förbättra arbetsmarknaden i regionen. Från dagens Öresundståg mellan antingen från Malmö C till den danska sidan eller från Köpenhamns huvudbanegård till den skånska sidan kan förändras med en Öresundsmetro. Och de här förkortade restiderna sprider sig i regionen långt utanför Malmö och Köpenhamn. Inom till exempel den 60 minuters restid som brukar betraktas som den här acceptabla pendlingstiden så ser vi de gröna fälten. Från Lund C når man till exempel Köpenhamns centralstation på under 45 minuter. Och Köpenhamn och Malmö får en tillgänglighet under 30 minuter. Och tittar vi inom den här timmas restiden så ser vi också att fler människor kan få del av tillgängligheten och nå arbete tvärs över Öresund. Våra analyser visar en möjlighet på upp till 1 miljon fler människor. Och likaså när det gäller arbetsplatserna så ser vi att de också ökar inom en timmas pendlingsavståndet. Ungefär 500 000 finns det en potential. Så att det här är viktigt att utveckla tankarna kring, tycker vi då. Så vad kostar då egentligen Öresundsmetroprojektet och hur kan det finansieras? Totalt så är byggkostnaden på cirka 30 miljarder danska kronor för hela sträckan. Och det inkluderar ett risktillägg på 50% som man i Danmark brukar ha med i sina kalkyler i såna här tidiga skeden. Den kan byggas på 6-7 år. Och när vi tittar på finansiering så ser vi en kombination av olika finansieringskällor. Vi har brukarfinansiering genom biljettintäkterna av Öresundsmetron. Vi ser också de framtida överskotten som genereras på Öresundsbron som en möjlighet. Intäkterna för Öresundsbron skapas ju dels genom biltrafikanterna som betalar en avgift. Och vi ser också en till viss del möjligt EU-bidrag. Och som Johan var inne på så
finns ju stöd i Skåne och i Danmark genom de regionala överenskommelserna vi har gjort. Vi har Skånebilden och vi har också överenskommelser med danska och kommuner och regioner. Precis som den fasta förbindelsen mellan Helsingborg och Helsingör så finns Öresundsmetron med i de här programmen. Och varför brådskar planeringen då? Utbyggnaden av Öresundsmetron är kopplad till Köpenhamns tunnelbanesystems utbyggnad. Och där i kommunen pågår nu utredningar där man ser över det kollektivtrafiksystemets utveckling i framtiden, varav metrons etapp som kopplar till Öresundsmetron ingår. Och här under hösten kommer man i Köpenhamns kommun politiskt behandla de här frågorna i ett tidigt skede och fatta vissa principbeslut. Så att därefter är det viktigt med en samsyn kring teknik och trafikupplägg så att nästa etapp av Köpenhamnsmetron enkelt kan sammanfogas med en Öresundsmetro. Och nästa steg. Så. Vi håller på med våra utredningar fram in på år 2020. Vi kommer jobba med att fördjupa kunskaper kring nyttor, finansieringslösningar, kopplingen till en utvecklad godstrafik mellan Skandinavien och Europa. Vi kommer fördjupa vår dialog och förankring med intressenter. Vi behöver också anpassa våra utbyggnadsplaner i Malmö och i Köpenhamn. Och det viktiga nu är att planering och analyser sker på olika nivåer så att det finns ett väl genomarbetat och förankrat underlag när beslut slutligen ska fattas. Och den som vill veta mer så har vi såklart en hemsida. Där finns massa information. Tack för mig. Det låter ju jättehäftigt att kunna åka till mellan Malmö och Köpenhamn på 20 minuter och avgången varannan minut. Mm. Du nämnde att det är lite brådskande att få ihop det med Köpenhamns metroutbyggnad. Men vi har också ett kommande Fehmarn Bält-beslut som väntas i Tyskland. När kommer det? Ja, det är ju när alla de prövningarna sker och på den tyska sidan. Mm. Och det är väl inom 2 år pratar man om att det kan komma att ske. Ja, och det första beslutet är det i höst och sen överklagande tid och sen byggbeslut. Det är en hel process. Ja. Men det innebär också att behovet av att bygga ut transporter ökar när vi knyter samman med kontinenten på ett bra sätt. Och det kommer att driva, det misstänker jag, arbetet vidare med ert. Ja. Jo, det ökar ju angelägenheten att titta på detta noggrant och se olika möjliga trafikupplägg som vi ser den här lösningen kan ha. Hur länge pågår fjärde delen av utredningen nu? Till hösten 2020 har vi på oss. Då ska du göra stort tack och så ska vi höra lite mer om Fehmarn och faktiskt vad det här kan betyda för godstrafiken. Ja. Och det innebär inte att ni ska ha godsvagnar i tunnelbanan, antar jag. Nej. Nej. Utan det är avlastat. Tunnelbanetåg. Yeah. Ja, precis. Tack så mycket. Då hälsar jag Sohanna Josefsson. Välkommen. Sohanna är HR och kommunikationsdirektör på Green Cargo. Så ni jobbar inte med tunnelbana, ni jobbar med godstrafik. Jajamensan. Men det har stor betydelse för er hur man planerar med nya kommunikationer över Öresund. Jo, genom metron till exempel så skapas mycket mer kapacitet på järnvägen. Mm. Och det innebär mer plats för våra godståg, vilket innebär att det blir så mycket bättre för alla. Ja. Och sen om några år så kan godstågen rulla direkt till Tyskland också. Precis. Så varsågod. Tack så mycket. God morgon. Green Cargo är den största godsoperatör i Sverige. Egentligen även i Norden skulle jag säga. Och vi kör 400 tåg varje dag som ersätter 10 000 lastbilar på våra vägar. Jag tänkte börja med att visa er lite statistik. 30%
av all utsläpp i Europa kommer från transporter. 30% är den prognosen med vilket transporterna kommer växa i Europa fram till året 2030. 18% av all transport i Europa går på järnväg. 76% går med lastbil. Resten går på vattenväg. 45 000 människor dör varje år i förtid på grund av transportemissioner i Europa. Och den här siffran, den är prognostiserad till att växa med ytterligare 60 000 människor fram till året 2030. Innan jag tar fram nästa siffra, som egentligen är min favoritaste siffra, så tänkte jag berätta en sak. Om man skulle nu ta ett ton gods och flytta den så långt man bara kan, men man får bara släppa ut ett kilo CO2. Vet ni hur långt man kommer då med en väldigt fin Euro 5 lastbil? 20 kilometer. Vi tar den här lastbilen och fyller upp den med biobränsle som alla pratar om just nu. Ja, då kommer man 200 kilometer. Men du tar det här tonnet och du sätter den på ett av mina fina elektriska tåg. Och då kommer du 9000 kilometer. Det är distansen till Los Angeles om man vill åka västerut. Eller så kommer man komma fram till mitten i Kina. Anledningen bakom detta är att järnväg är 6 gånger mer energieffektiv än lastbil. Stålhjul på stålräls blir 6 gånger mer energieffektivare än gummihjul på asfalt. Med de prognoserna som ligger så kan vi vara säkra om en sak. Att om inte vi gör någonting angående den här proportionen 1876, så kommer vårt samhälle växa, men det kommer inte vara utan konsekvenser både för vår miljö och även för samhället stort. Och då blir frågan, vad ska man göra åt det här? Det goda nyheten är att det görs någonting. För ett par månader sedan så var jag på ett möte där alla vd:erna från de stora järnvägsbolagen i Europa sitter ner i samma rum. Och så börjar de prata om vilket mål de ska sätta, ett gemensamt mål. Och de kommer fram till att ja, vi ska fördubbla järnvägsandelen fram till 2030. Det intressanta på det här mötet är att det blir inte en diskussion kring hur, för det har vi, det vet vi. Det blir diskussionen om 30% är för ambitiöst. Jag sitter själv i det här rummet och tänker, jaha, vad fan är det? Oh, ursäkta mig. Vad är det de snackar om? För att 30%, ärligt talat, är långt bakom världsgenomsnittet på 44. Om man åker till Nordamerika så går 55% av alla landtransporter med järnväg. Du åker till Australien så är siffran 51. I Asien är det 48. I Afrika är det 29. I Sydamerika så är det 24. Och vi i Sverige, eller Europa, pratar om våra 18% som ska fördubblas till 30. Det är inte de vägledande mål i alla fall. Järnvägstransporter i Sverige, eller i Europa, behöver bli mycket mer attraktiva än vad de är idag. Och det finns 4 huvudpelare till att göra de här mer attraktiva. Det första är ju mer innovativ infrastruktur. Öresundsmetron, Fehmarn Bält, det är exempel på de här. För genom dem som skapas mer kapacitet för att godstrafiken ska få de rätta tidtabellerna. För idag det är mer passagerartrafiken som prioriteras. Och därmed så kan vi öka upp 18% till 30. Genom en innovativ infrastruktur får jag möjligheten till att skapa bättre produkter. För inom transporten, det handlar om ledtider. Jag kapar mina ledtider med till exempel Fehmarnbältet med en bra 4 timmar. Och 4 timmar inom transportvärlden är mycket. Utöver det så behöver jag
rätt politiska beslut. Att bygga Fehmarn Bält, att bygga Öresundsmetron, att skapa den här kapaciteten, det är sådana beslut som gynnar järnvägen också. Och sen självklart jobbar jag som operatör med min egen effektivitet. Men jag skulle vilja prata lite infrastruktur med er och visa er vad det är som har hänt de senaste åren. Längst upp till höger blir det, så ser ni att båtarna har blivit större. De kan ta mer last. Under så ser ni att lastbilarna har blivit större. De kan ta mer last. Järnvägen, den är inte, tågen är inte mycket längre och inte mycket tyngre. Så när, och anledningen bakom detta är infrastrukturen. Vi har inte mötesplatser som kan ta längre tåg. Så när vi bygger ny infrastruktur som Fehmarn Bält, så är det väldigt viktigt att vi bygger för morgondagens tåg. Längre tåg, tyngre tåg. Att vi tänker på att vi ska harmonisera de signaliseringssystemen mellan de olika länder vi ska koppla. Och att vi även tänker på att det finns en standardisering genom de olika reglerna som finns med de olika länderna för att bedriva tågtrafik. Så här ser det ut idag. Vi tar Tyskland som ett exempel. För att köra ett tåg genom Tyskland så behöver man ha 16 gånger mer dokument än vad man behöver för en lastbil. Utöver det så måste lokföraren kunna prata det lokala språket på svensk, eller på ett B-nivå, så det motsvarar vår svenska B, vilket innebär att han ska vara flytande i tal och skrift i det lokala språket. Så om jag vill nu använda Fehmarn Bältet eller den kapaciteten på Öresundsbron som har skapats tack vare metron och vill nyttja mitt lokförare hela vägen ner till Italien, så måste han kunna prata 4-5 europeiska språk flytande. Nu vet inte om ni klarar av det, men det gör inte jag i alla fall. Okej. Vi har nu byggt metron. Vi har nu byggt Fehmarn Bältet. Det är en jättefin infrastruktur som jag bara sippar igenom. Men vad händer innan jag kommer på andra sidan? Jag möts av samma gamla problem som finns i infrastrukturen idag. Och det är också någonting vi behöver hantera. Och det är nämligen att vi kan koordinera upp våra banarbeten till exempel mycket bättre än vad vi gör idag. En sista sak. För att det här ska verkligen funka så kan jag säga att vi som konsumenter, som privata individer, behöver tänka om också. Vi gjorde en undersökning på Green Cargo för 4 år sedan där vi tittade på, eller vi frågade, vad var det, kanske 2000 personer. Kan ni tänka er, när ni beställer er gods på, online, att ta och välja en transportsätt som tar kanske 2 eller 3 dagar till, för leveransen istället för en dag? Om det säkras att det kommer med en 80% klimateffektminskning för att huvuddelen av transporten har gått på tåg. 4 år sedan var det 80% av oss som kunde säga ja, vi kan ta det mer klimatvänligare, men långsammare alternativet. Vi uppdaterade den här undersökningen för 2 månader sedan. Och då var det bara 6 av 10 som kunde tänka sig göra det. Vi har fått en negativ förflyttning. Och det är för, ja, alltså man kan spekulera, men jag tror ärligt talat att det är bara att vi är så himla vana med att det ska gå snabbt. Och utöver det så är 3 av 4 av oss i det här rummet tänker inte ens på hur saker och ting kommer till hyllorna eller de kommer till vår dörr. Om man skulle nu införa en märkning på varje godsslag, eller på varje, inte gods, på varje sak vi har på våra hyllor, eller hur saker och ting kommer till våra dörr, att det här har kommit med tåg eller det här har kommit med lastbil, så kan vi även börja ta ett mer aktivt val på vilka sorts transporter vi står för och vilken effekt de här transporterna har på vårt samhälle och om vi står för de effekterna. Så jag tänkte faktiskt stanna där och säga att med
ny infrastruktur så behöver vi även hantera de kringliggande problemen och inte bara tro att de löser allting. Så att visst, det blir bättre, men vi måste hantera också den befintliga infrastrukturen och jacka in den med de möjligheterna som Öresundsmetron och Fehmarn Bält skapar. Jag tycker du har skapat en väldigt bra sammanhang runt det vi ska prata om nu, vad metron innebär och vad vi kan göra med. Men först ska vi få en stor applåd för den framförande. Nej. Då tänkte jag be dig stanna kvar här och så bjuder upp Katrin Stjernfeldt-Jamme, kommunstyrelsens ordförande i Malmö stad. Pontus Lindberg, andre vice ordförande i regionala utvecklingsnämnden i Region Skåne. Och sist men inte minst Ulrika Hallengren, du är vd på Wihlborgs fastigheter som har fastigheter både i Skåne och i Köpenhamn. Och du är dessutom nybliven ledamot i Öresunds Metro Executive. Just det. Mm. Ska jag börja fråga Katrin, vad är Öresunds Metro Executive för någonting? Det är ett metroråd som vi bildade ganska nyligen med företrädare från både den svenska sidan och den danska sidan i näringslivet och från universiteten. Så att vi noterade ganska snabbt att det finns ett stort engagemang och många som ser behovet av att skapa en ytterligare förbindelse som knyter regionen närmare. Vi hörde här inledningsvis att det handlar om att förstora arbetsmarknadsregionen med ungefär 1 miljon människor. 500 000 arbetsplatser, och det är klart att det är många som har ett intresse av det. Och det låter också lite som Sohannas tanke att man måste förankra det, inte bara bygga, utan man måste få det ut i samhället, fler aktörer som är med på det hela. Och Ulrika, hur resonerar ni på Wihlborgs? Du jobbar redan på tvärs med förare. Absolut. Och nu sitter du med ett råd som ska diskutera bättre infrastruktur på tvärs. Ja. Hur ser du på det? Vi är väldigt glada att få vara en del i det rådet, självklart. Ja. Vi är en region med 4 miljoner människor inom en timmes pendlingsavstånd. Det är Nordens största arbetsmarknad. Och sen har vi ett stort vatten däremellan. Och vi är alla förstås övertygade om att ju mer vi kopplar ihop människor med varandra, desto större förutsättningar har vi för tillväxt. Innovationer växer, arbetsmarknaden växer. Det blir bättre helt enkelt om vi kopplar ihop. Öresundsbron är ju ett facit på hur det kan bli bra. Så vi har redan facit. Vi behöver bara fortsätta den här utvecklingen. Vi behöver koppla med flera olika sätt. En metro mellan Malmö och Köpenhamn känns ju väldigt självklart. Att den infrastruktursatsningen som helhet kommer vara lönsam. Jag menar, det är ju självklart. Jag säger gjort. Och då går frågan till Pontus. Nu är det Malmö stad och Köpenhamn som driver själva projektet och utredningen. Men i Region Skåne är man med i trafikcharter, man är med på dansk sida att man vill ha Öresundsmetro viktigt. Hur resonerar ni i regionen? Ja, vi förhåller oss till den överenskommelse som vi har. Ja. Och då ska vi givetvis titta på de möjligheter som finns och förverkliga det vi har arbetat länge för, det vill säga en HH-förbindelse. Sen har vi ju, tycker vi ju att en metro kan ju vara ett intressant komplement. Men problemet i hela diskussionen är ju att vi måste hitta pengarna och visa var de finns. Och då tror jag det är så att om vi ska hitta ett sätt att finansiera Öresundsmetron så måste vi bygga ytterligare en förbindelse som verkligen kan gå runt över tid. Och det tror jag inte att Öresundsmetron kan göra. Det är så vi kan bygga det. Det är så man har byggt ytterligare förbindelser på Manhattan till exempel. Och det tycker jag vi ska följa den modellen. Det verkar fungera. Man bygger liksom ytterligare förbindelser som finansierar nästa förbindelse. Och det är vi beredda att göra. Och Katrin, hur tänker ni? Jag tänker så här att det vi faktiskt är överens om inom ramen för Greater Copenhagen är att vi behöver fler förbindelser. Vi behöver två olika. Och HH fyller en funktion som är otroligt viktig. Det behovet finns idag. Skulle önska att en HH-förbindelse redan var på plats. Det handlar om att knyta ihop en arbetsmarknadsregion på ett väldigt tydligt sätt. Som vi ju har sett med Öresundsbron att den har gett ett väldigt mervärde. Sen när det handlar om metroförbindelsen så är vi överens om att den också behövs. Och den behövs när systemet på den danska sidan är utbyggd. Och det är väldigt tydligt att även om det inte skulle bli en HH, vilket jag verkligen hoppas att det blir, att det finns ett behov av metron i alla fall.
just för att vi ser att vi kan växa med ett, det är faktiskt ett helt Stockholm vi kan växa med om vi tittar på arbetsmarknadsregionen. Och sen, vi har ett väldigt nära, jag deltog på seminariet igår som handlar om stambaneutbyggnaden, för vi behöver tänka, den här är jättestörig, men vi behöver tänka hela vägen. Och när man planerar infrastruktur i Sverige så behöver man tänka förbi landsgränsen, och man behöver planera med Tyskland, man behöver planera med Danmark, och vi har ett samarbete som är väldigt aktivt med till exempel Hamburg och Köpenhamn och kommunerna hela vägen upp till Oslo, där vi ser att vi behöver knyta ihop infrastrukturen. Och där är ju Öresundsmetron både bra för vår arbetsmarknadsregion, att växa med ett helt Stockholm, ja det är bra, men också för att avlasta godstrafiken som vi ser kommer öka massor när Fehmarn Bält-förbindelsen står klar. Så det du säger är att metron inte bara är en fråga för Malmö och Köpenhamn, utan det är en regional, nationell och internationell perspektiv på en samförbindelse? Absolut, och jag upplever också att det finns ett intresse i Europa eftersom man faktiskt har prioriterat godsspåren och gör prognoser som innebär kraftiga ökningar när Fehmarn Bält står klar. Det är ju en gigantisk investering som gör att, jag menar, idag när vi träffar Hamburg och Hamburgs borgmästare så pratar de om att de är en del av södra Skandinavien. Ja. Och varannan godsvagn som går genom Skåne innehåller en skogsindustriprodukt. Så jag menar, det här är ju inte en fråga som är viktig för Malmöborna eller för Köpenhamnsborna. Och där har vi ju en utmaning att resten av Sverige tror ju fortfarande att vi har fått Öresundsbron. Det är ju faktiskt så att vi har Sveriges bästa trängselskatt, och det är avgiften på Öresundsbron. Det är ett hyrköp som vi har gjort, och nu vet vi att Öresundsbron kommer att vara betald i början på 30-talet, och då tycker vi att vi ska fortsätta med samma finansieringsmodell. Så där är vi ju helt överens, men vi får nog upprepa det ganska många gånger om de ska förstå det i Stockholm. Och det är viktigt att säga att vi behöver två förbindelser och titta på hur vi använder det överskottet som uppstår någon gång 2030, 2035. Och det är också då behovet av en Öresundsmetro beräknas. HH, arbetsmarknaden idag, Öresundsmetro runt 2030, 2035. Då uppstår det behovet. Men Katrin, du har fått en statlig dansk-svensk utredning om HH-förbindelsen. Hur är dina kontakter med Stockholm och diskussion om nationellt perspektiv på en Öresundsmetro? Jo, men jag tycker nog att de går ganska bra. Framförallt så har vi ju haft diskussioner på EU-nivå, ska jag säga, just för att förtydliga den här transporten som går ända ner från Italien och upp genom Sverige, där man då tydligt ser det här behovet. Och sen säga att det här att vi faktiskt lyfter två förbindelser i Greater Copenhagen, så finns det en väldig uppbackning i trafikchartern som vi också uppvaktar med nationellt. Så att jag ser nog att det finns goda förutsättningar att komma vidare i detta. Mm. Så Hanna, hur ser ni? Ni jobbar ju som ett företag mot massa industrikunder, men ni är ju beroende av politisk debatt, politiska diskussioner. Hur resonerar ni om den framtida utvecklingen? När det kommer en utveckling där det pratas om att bygga ut infrastrukturen, speciellt till att koppla Sverige till Europa, så tycker vi att det är bara positivt. Idag så har vi ett problem där egentligen man har bara Öresundsbron. Händer det någonting på bron, då är det inte mycket kapacitet för att föra ut godset från Sverige ut till Europa. Och utöver det så kan, om vi tittar på våra hamnar, för då kan man tänka, ja, använd hamnarna och använd båtförbindelsen, men det är ju bara privata aktörer. Och de i sin tur, färgerna, om man tänker i Trelleborg eller Ystad, de blir bara mer och mer mot passagerartrafiken och mindre färger med räls på, så att man kan få ut godsvagnarna. Så att jag tror vi behöver mer än bara en förbindelse för att säkra upp för Sveriges del. Så det handlar liksom också om robustheten, inte bara om kapaciteter? Absolut. Sen har vi då ett växande, som du var inne på Katrin, stringsamarbete, alltså stringer i tysk, dansk, svensk, norska samarbetet kring Fehmarn. Och där gick ni med i år i samarbetet. Som en aktiv medlem är vi från förra året. Sen har vi haft ett samarbete med Köpenhamn bilateralt, och sen har vi haft ett med Hamburg. Men vi ser en poäng, det är fler kommuner som har gått med, så att vi får en bättre sträckning och täckning av aktiva kommuner upp till Norge. Upp till Akershus och fylkeskommun då. Exakt, och Göteborg och andra aktörer är med längs den vägen. Så att jag tror det vi måste göra, det är att säga att hela det här systemet måste hänga ihop, och vi ska göra det så robust och så lite sårbart som möjligt.
Och då är det liksom två ingångar. Det är både arbetsmarknadsregioner, men vi behöver också säkra att vi har den här avlastningen på bron för att klara kapaciteten och minska sårbarheten. Mm. Så man kan ju se en Öresundsmetro som liksom en tredjedel av Öresundsbron idag. Och Pontus, när ni ser på regionen, om man tittar på det mer internationella perspektivet, hur får ni resonemanget? Ja, det är ju lite konstigt att det är vi regioner som ska se över gränserna in i andra länder. Det borde ju faktiskt vara en statlig uppgift att sköta det. Men de klarar inte ens av att sköta statistikinsamlingen över sundet gemensamt. Det brukar vi skjuta till pengar för att de ska göra. Så att det finns det. Men vi fortsätter gärna med det och skapar olika EU-projekt och sånt. Och sen precis som Katrin säger så tycker vi det är väldigt spännande med det här utökade stringsamarbetet från Hamburg upp till Akershus då, norr om Oslo. Det är väldigt intressant. Det är den mest intressanta korridoren faktiskt i Sverige att satsa på mer infrastruktur och faktiskt också höghastighetståg. Det finns bara ett problem och det är att Stockholm inte ligger på den sträckan. Annars hade det varit gjort igår. Mm. Ulrika, för er som företag, vad skulle innebära om den här infrastrukturen kom på plats? På vilket sätt har ni konkret nytta av det? Man kan säga att vi som, om man tittar på oss som bolag, så vi är ju helt beroende av att Öresundsregionen utvecklas med den potential som finns där. Eftersom det är där vi har hela vår affär. Mm. Både i Malmö, Köpenhamn, Helsingborg och Lund. Så det är självklart om man nu tittar på de olika alternativen till att komplettera överfarter över sundet, så ser vi det verkligen som komplement. Det ena utesluter inte det andra, utan med tiden så kommer båda komplementen självklart komma, så säger jag det. Mm. Det handlar om sättet att ta sig dit och huvudsaken inte lägga fokus på att konkurrera däremellan, utan verkligen se det som komplementära system. Och för mig är det också det är ju en nationell angelägenhet att både Sverige och Danmark verkligen satsar på att ge regionerna den tillväxtpotential. Det påverkar ju hela nationen, så att självklart är infrastruktursatsningar på det här sättet en nationell angelägenhet. Och för oss som företag så är det ju, jag menar, vi sa för ett år sedan, vi är beredda att investera egna pengar i att utveckla infrastruktur som stödjer regionens utveckling. Vi är beredda att göra det i Malmö. Det är klart att det finns fler som ser potential i detta, så att det tror jag definitivt att det finns möjligheter att också hämta pengar från det privata näringslivet till infrastruktursatsningar. De är förutsättningar för att man ska kunna fortsätta utvecklas. Mm. Katrin? För att knyta an till det Pontus var inne på, att de statliga prognoserna ser olika ut och att vi ofta har haft synpunkter på dem genom historien. Vi har ju drivit på för att vi vill ha någon form av Öresundskommission eller ett gemensamt gränsöverskridande planerande. Och regeringen har ju tagit initiativ och idag tittar man på hur man gör prognoserna. Om vi tittar till exempel på godstrafiken och trafikprognoserna på den danska och den svenska sidan, så har man ju idag börjat harmonisera det, där vi såg ett väldigt ser en väldigt stor skillnad mellan hur Trafikverket gör prognoser, det vill säga man tittar på den befintliga infrastrukturen och så gör man en bedömning på hur kan flödena se ut framöver på den. Och sen så har vi Bane Danmark som räknar på ett annat sätt som tar höjd för vilka flöden är möjliga. Och det är klart att där har varit en diskrepans. Jag tror att när prognoserna har sprättat mest så har det diffat 50% i dem. Och det är klart att har man en gemensam syn om hur ser våra bedömningar över trafikflöden ut framöver, så ökar ju förutsättningarna för att man faktiskt har en långsiktig planering och landa i kloka beslut som leder till investeringar som ökar möjligheterna för flöden. Men hur mycket handlar om det här ren kalkyl och räkna? Hur mycket handlar om en politisk vision och tro på utveckling? Jag tänker att de hänger ihop väldigt, väldigt väl. Det är vår politiska skyldighet att hela tiden tänja och visa på var finns möjligheterna. Det är klart att det är många som ser möjligheterna med dagens infrastruktur. Vi behöver visa på möjligheterna, inte minst ur ett klimatperspektiv. När vi vet att klimatnyttan av utbyggd järnväg och utbyggd trafik på räls, att det skapar sådana förutsättningar, då behöver vi driva på och också visa vad kan vi få om vi gör detta. Mm. Det är ju många som inte trodde att Citytunneln skulle bli särskilt nyttig, till exempel om vi tittar samhällsnytta, men det får så många den idag. Öresundsbron, vi ser att den snart är avbetald så vi kan göra vidare investeringar. Så att det är lite att vi sätter gränsen för hur långt man tänker och vi behöver driva på den.
Ulrika först, sen Anna. Bara en liksom reflektion i detta, för det är naturligtvis så att, jag menar, de infrastruktursatsningar som har gjorts, som kan man ju direkt konstatera att ja, det var rätt att göra. Och en, det vi ser en liten farhåga till idag, det är att när man tittar till exempel på mobilitetsplanen för Malmö, hur ska vi röra oss hållbart, hur ska vi agera framöver för att få plats med utvecklingen vi ser. Så en lösning som nämns bara lite grann i för sig, det är att vi ska röra oss lite mindre. Och nej, det tror vi inte på. Utan det är ju fler möten som behövs. Så att det gäller verkligen att det här ansvarsfulla arbetet som ligger för framtiden, att man är uthållig och snabb i det och inte tappar tempo i det. För det är bara så som man kan stödja utvecklingen över tid. Och ni har ju rört över Öresund, köpt fler och fler fastigheter i Köpenhamn till exempel. Så absolut. Det är ett konkret exempel. Mm, så Anna, du ville? Jag vill faktiskt lämna en liten begäran till dig. Att när ni pratar om att ni ska ha en gemensam planering in mellan Sverige och Danmark och kanske även Tyskland. Det handlar inte bara om statistiken. Tänk på den faktiska planeringen på hur tågen ska rulla mellan de här länderna. Idag till exempel så är det väldigt lite som är koordinerad. Så att vi kan ta en väldigt enkelt exempel. Det är juli månad. Trafikverket tycker att många av oss går på semester. De kör igång med banarbetena. Jättebra tycker vi. För då blir det bättre infrastruktur i längden. Men i augusti när svensk industri kör igång igen och när du ska skicka ut din gods till Danmark, då går Europa på semester och tror du att de har koordinerat sina banarbeten med våran? Nej, det leder till att min period där när järnvägen är mindre effektiv förlängs. Och det här är bara ett exempel. Så det är mycket som ska koordineras och inte bara en liten statistikdel. Katrin? Ja, och jag delar den uppfattningen och tycker att den är jätteviktig. Och det är också anledningen till att ett av de allra mest prioriterade, om vi liksom bara lyfter lite, nu pratar vi om Öresundsförbindelser och i synnerhet metron i detta, men det är också så att gemensamt från Skåne och i Öresunds, eller i trafikchartern som vi har i Greater Copenhagen, lyfter vi också fram utbyggnaden av stambanan. Och någonstans så, det är ju en flaskhals redan idag och där krävs investeringar som går så att det blir fyrspår hela vägen från Malmö till Hässleholm, men sen också upp genom Sverige. För ska vi få de här godsflödena och harmoniseringen så krävs ju att man har inte bara upprustade och renoverade stambanor utan att man faktiskt också bygger ut för att kunna ta mer kapacitet och kunna göra spår förbättringar utan att hela trafiken står still. Så det handlar ju också om att minska sårbarheten. Så ni pratar om egentligen ett stort helhetstänk med planering, utbyggnad i olika perspektiv. Exakt. Och den är viktig att ha med. Där finns också en enighet idag där vi driver den frågan nationellt och där det också finns resurser avsatta i nationell plan. Men där finns ju en stor utmaning att för det är ju så i det här systemet så kör vi samtidigt kollektivtrafik som vi då från regional nivå är ansvariga för. Men vi har alldeles för lite inflytande över själva underhållsarbetet när det ska ske. Alltså om vi vet det i tid så kan vi kanske sätta in åtgärder som gör att det faktiskt fungerar. Men när vi inte får veta det i rimlig tid före från Trafikverket så funkar inte systemet. Och vem blir passagerarna sura på? Inte Trafikverket, de blir sura på oss för att tågen står stilla. Så där har vi mycket mer kvar att göra. Så återigen, samordning, planering, helhetstänkande. Mm. Och på tal om helhet så noterar jag också att vi har Danmarks ambassadör i Sverige och Ove Ullerup på plats. Och du pratade igår också om behovet av att våga att satsa, att det behövs mycket mellan våra länder. Så att det är också intressant att det här är verkligen en viktig fråga som inte är inhemskt, den är inte regionen. Den påverkar hela Sverige, våra grannländer och omgivningen. Nu är det dags att avsluta. Jag tänkte att ni skulle få chans att säga ett önskemål. Vad är det ni allra mest ser fram emot som borde hända inom kort? Ulrika, du börjar. Jag uppskattar verkligen det man gör med den här executive board. Där vi också från näringslivet kan vara med och påverka. För vi är beredda att vara med och satsa. Och vi vill göra allt vi kan för att stimulera alla typer av infrastruktursatsningar i regionen. Det kan jag säga. Jag tror att om vi ska få den här frågan att verkligen flytta på sig så måste vi ha pengarna från bordet från Skåne och visa staten att det här kan vi faktiskt göra om vi har den här modellen. Och då måste vi visa att pengarna finns.
och visa att vi faktiskt kan göra det här. Mm. Då kan vi nog flytta frågan. Och då pratar du om Skånes enhet också. Ja, och då behövs det en rad åtgärder i Skåne. Mm. Där ibland kan metron och HR spela en roll. Men vi måste visa att det fungerar. Och fram med pengarna på bordet så kan vi nog kanske flytta frågan lite grann. Så Hanna? Jag tror att det kommer vara väldigt viktigt med samplaneringen mellan länderna. Och att vi tänker på att när vi skapar de här infrastrukturen, att man även tänker på att det ska vara sömlöst i form av de signalsystemen som ligger bakom, de lagar och förordningar som är viktiga för att man ska bedriva en säker trafik. Mm. Och Katrin, nu får du chansen att avsluta. Ja, och då kan jag säga så här att initiativet till att ha det här metrorådet tog ju jag tillsammans med Köpenhamns övermästare Frank Jensen med en väldigt tydlig ambition att ta vara på all den kraft som finns, all den kunskap som finns, som ser behovet av att vi planerar nu för att ha den här på plats när vi slår i kapacitetstaket på bron. Och att tanken med detta är att vi också ska få en väldigt tydlig diskussion kring behovet av flera förbindelser kring Öresundsmetron. Och att vi då för egen del redan nu tar höjd när vi tittar på Öresundsbrons framtida överskott. Hur vi klokt hanterar den så att vi får de här förbindelserna som vi behöver på plats. Och sen har vi en diskussion också med ansvariga på EU-nivå som tittar på hur godsflödena ska vara. Som väldigt tydligt lyfter att vi är en del i det här stråket. Tack så mycket. Nu har vi ont om tid, men vi har en fråga här som ja. Jag tror du var... Kan vi få en mikrofon bara så snabbt? Ja. Ja. Förra veckan när regeringen tog sitt beslut om nationell plan så fanns det med pengar för den strategiska analysen HR, och i den ingår precis det som Katrin säger, nämligen att ta fram en dansk-svensk prognosmodell för både gods- och persontransporter. Och det kommer ske nu, och det ska vara en slutrapport senast 2020 på det uppdraget. Och för att få det här nationella intresset, att de där kockade stockholmarna ska begripa, så tror jag att modellen för det är precis den som Maria och Katrin beskrev. Ta fram och kvantifiera de nyttor som detta ger i form av ökat bostadsbyggande, arbetsmarknad, näringsliv, miljö, sociala nyttor i form av integration. Ska man locka fler än de närmast berörda så måste man visa på vad får vi för dessa pengar. Mm. Och vi måste veta, vem var du som sa det här? Hans Rode heter jag, har varit med i Sverige. Jag vet, men det kanske inte alla andra visste det här, så att du en väl påläst man. Katrin? Ja, och då tycker jag naturligtvis, eftersom du passade hit och sa att du tyckte som vi, så är jag glad för den uppbackningen. Men jag vinkade faktiskt för att jag skulle vilja passa på att säga, i torsdag så tog ju regeringen också avtalen som bland annat Hans Rode inom ramen för Sverigeförhandlingen har förhandlat fram, som innebär stora infrastruktursinvesteringar i Skåne, i både Malmö, Lund och Helsingborg. Och först i torsdag så tog regeringen faktiskt, så att det blev bindande avtal mellan staten och städerna. Så att, ett stort tack till dig. Tack så mycket allihopa. Pontus var sist. Och sen är det värt att notera att i det här beslutet så står det faktiskt i danska kronor vilka pengar man ska sätta på det här gemensamma projektet. Så att, det är intressant att visa att den svenska staten faktiskt kan sända en signal till Danmark på det sättet. Och Danmark lyssnar här också, så att det är jättebra. Men då säger jag stort tack till publiken som var med här.